Tjena kompisar, välkomna tillbaka till en ny vlogg här i New York City och välkomna till första dekorerarlägenheten inför jul. Galen, men det är nämligen så att när man bor här i Amerika så börjar amerikaner med saker och ting väldigt tidigt. Ni är säkert också väldigt nyfikna vem som håller upp den här kameran. Och det är min mamma som är här och hälsar på, vilket är jättemysigt. Jag är väl lite klipp ifrån när vi var på Polo Bar, alltså Ralph Laurens restaurang häromdagen. Men jag har på mig ren aron, för att de här köpte jag ju för att jag skulle ha en julmiddag förra julen med tjejerna. Och grejen är att jag tänker att vi ska dekorera lägenheten inför jul. Det är absolut inte december än, men vet ni vad, det spelar ingen roll, för att jag är sugen på jul. Och är jag det, då ska ni få hänga med på det. Men det roliga också med det här är att jag åker till London idag, för att jag ska åka med företaget Love Shack Fancy dit. Så jag och ägaren och hennes familj och allting ska åka dit. Och jag ska vara där i typ, inte en vecka, men i alla fall 5 dagar. Så det ska ni också få hänga med på när vi flyger till London. Men jag tänker att vi börjar med att juldekorera det här och kommer in i Christmas vibes. Jag ska även tvinga på ett par öron som är på mamma. Eftersom jag sitter här nu och är lite Rudolf så tänkte jag även visa er. Det är nämligen så att Desenio har släppt jättefina julposters. Jag har ju sagt det innan flera tusen gånger, men vill man ändra någonting hemma, bara någonting litet, så får man själv att känna att gud vad mysigt det blir här inne. Då kan man ju göra något så enkelt som att byta ut en poster. Och det är exakt det jag ska göra. En rolig grej är att jag tänkte göra den här. För att alltså, jag är en väldigt stolt svensk person. Alltså det är verkligen så här, jag har bara bott här i 4 år, så jag har inte bott här så länge. Jag är verkligen inte en New Yorker än. Men jag tycker att den här är väldigt rolig att ha i min hall, eftersom att det är en dalahäst. Och så står det jingle all the way. Så den tänkte jag skulle få vara i hallen. Nej, alltså de här är så fina, hörni, det är helt otroligt. Kolla den här. Nu har jag så mycket poster så här, det blir galet. Men kolla den här poster. Alltså den är helt magisk. Så den måste jag också fundera på vart jag ska komma någonstans. Sen den här jättefin, det står joyful och så står det bara olika grejer såhär. Focus on making one person happy each day, even if it's yourself. Tyckte också den var jättefin, väldigt stilren, lite så här fashion. Alltså den här är så fin, hörni, kolla på den. Det är som en målning. Den här är så höstig, vinter och så fin. Jag tror även att den är jättefin ihop med den här. Sen, de här två, jag ska försöka visa er så bra som möjligt, men jag tror att jag får visa den uppe. De här två är så vintriga. De är så otroligt fina. De ser alltså så lyxiga ut. Och jag tror att de kommer vara väldigt homey. Men det finns även den här. Wow! Även den här är ju så alltså otroligt fin och perfekt nu inför julen. Tycker att den är super, super, super fin. Så nu tänker jag att vi ska styla dem. Och så ska vi se. Jag tycker verkligen att det är perfekt för att uppgradera. Och perfekt nu när jag ska juldekorera lägenheten att ha lite nya posters och massa juldekoration. Så nu ska vi börja jobba här, get working. Tada! Kolla, jag har satt upp postersarna. Det har varit så fint, vad tycker du mamma? Jättefint blev det, supermysigt. Ja, supermysigt. Och jag har ställt fram mitt julpynt. Jag har ju då 2 gigantiska såna här julkransar som ska vara runt min ingång till sovrummet. Sen har vi de här går ju också att sätta på. Alltså det här är så kul. Jag är ju, alltså tycker, jag tittade på mamma nu och bara, gud vad lite julpynt jag har. Men grejen är att det kommer ju en gran sen och ljus och grejer och sånt. Så att det här är bara början. Och den här går ju att tända. Men den har inte så mycket, ni ser, den håller på att dö. Så jag måste byta batteri på den. Och sen har jag min nötknäppe, väldigt ny. Den här har jag haft i flera år. Jag tror jag hade den till och med när vi bodde med Mickey Faye i East Village. Och sen det här är då egentligen till dukar. Alltså man sätter dem på, när man dukar på en, när man serverar mat. Men jag tänker att de kan få stå i sovrummet. Så jag tänker att vi börjar med en svensk grej. Jag vet dock inte om det här är svensk. Men i Sverige, om man går på stan eller om man går runt hemma, så har ju folk alltid julstjärnor i fönstret. Och jag tycker att det är det mysigaste som finns. Och de här är faktiskt jättefina. Det är alltså läskigt med sådana stjärnor, för de är så ömtåliga för de papper. Men den här är så fin. Och jag är självklart inte jättekul för er, med massa förlängningsladdar och lampor. Så jag tänker att vi ska sätta upp det här och göra det jättefint och juligt här hemma. Jag hittade inte mina julkuddar, men det kanske innebär att någon måste köpa nya, vem vet. Vem vet. Mamma ser livrädd ut bakom kameran, hon bara tycker att jag köper saker hela tiden. Men jag tänker att vi sätter igång och julpyntar. Woohoo!
Tjena, i morse är galoschen. Kolla vad som... Gud, förlåt, jag ser verkligen... Vem säger det så? Det där var liksom tant Agda 65. Det här är uppe. Jul... Syns inte. Nej, vänta. Det är ljuset. Vänta. Ja. Nu. Så jävla fint. Så då har vi julstjärnen uppe. Det är mycket finare på kvällen, så att ni får keep that in mind. Nu ska vi transformera. Det här är ju så som min byrå ser ut nu när det har varit lite sensommar. Och även lite höst och så. Men vi ska göra om den här då för vintern. Vanligtvis har jag de här i valvet när man går in i mitt sovrum. Men jag tänker att det kan vi sätta dit dem sen när jag köper julgran. Och nu tills vidare tänker jag att det här ska få ligga här. Så att det blir väldigt fint amerikanskt. Så jag tänker att ni får med när vi flyttar på allting. Den här kommer jag vilja ha kvar. Vi måste absolut köpa julljus och doftpinnar i juledoft. Men det jag kanske inte hinner göra idag eftersom jag ska till London. En älg, en ren som... En ren som håller på och pysslar. Som står och pysslar. It's December again. I can't believe it. Whatever happened to the rest of it. Så! Woohoo! Wow! Alltså allting ska ju lysa här. Det är väldigt amerikanskt ljushåll. Mamma håller på att dö. Hon bara, Men alltså, det ska ju verkligen lysa. Det gillar jag. Och här har vi min... Men jag tror att den sitter på plats. Så. Har vi ännu mer... Sen räcker det. Det här kanske blir lite för mycket. Det kanske blir... Jag tycker det är jobbigt att den där granen lyser framför slingan. Jag tror granen ska, den lysande granen inte ska vara där. För den har ett annat lysande ljus. Det får man inte säga, då får jag stämma. Nej, men den kan vara utan lampor. Så ja. Ja, så. Och de här får tyvärr inte vara fina här. Nej. Det passar inte riktigt in. Ta-da! Dom, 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 dom. Så, det här är min lilla Ralph Lauren. Inspo är ju då Ralph Lauren, så vet jag inte hur mycket Ralph Lauren det blir. Det beror på lite vad man frågar. Men jag tycker att det är jättefint, jag är jättenöjd. Jag älskar nötknäpparen, älskar den som mamma tycker är, ser billig ut. Den tycker jag är jättefin. Alltså för att ge en lite bättre inblick i den så är den ju jättefin. Och så tänds ju den. Så, kolla fint. Men det jag håller med om att det är lite olika ljus. För den här slingan är faktiskt otroligt fin. Så att den får stå där. Och så har vi de tips då om ni hittar såna fina hjul som man sätter på servetterna. Kan man sätta på sina ljusstaker, det är jättefint. Och det här är då det. Och sen då de här fina grannarna med mitt lilla hus och mina grannarna ska jag få vara på det bordet. Så det är nästa uppgift. Så att jag är väldigt nöjd. Jag känner mig lite som jul med Ernst. För vi flyttar oss liksom från ett hörn till ett annat. Men jag älskar jul med Ernst. Så att jag klagar inte. Jag, mamma och mormor har alltid kollat på jul med Ernst varje år. Och sen slutade jag med det. Vilket faktiskt är lite sorgligt. Men här är vi då. Kolla. Nu är den här bakom. Men som sagt. Ska ju den vara ovanför valvet sen, men det ändrar vi när det kommer gran. Nu ska jag då dekorera det här bordet som jag egentligen behöver torka av. Men det gör vi inte. Mitt lilla julhus som jag ska få här. Sen ska vi ha julgranarna. Och min tanke då är att jag ska bygga ett litet village. För att det här hade jag ju då på min barkart innan och så hade jag snö. Och jag kan berätta för er att när jag skulle ta bort det där snöt, alltså, det var ju verkligen alltså... Snö. Det såg ut som att det hade varit en kokainfest i mitt hus. Alltså det var som vitt överallt och det gick aldrig bort. Och jag är väldigt antidroger, så att det var inte jättekul när folk kom hem till mig. De bara... Jag bara... Riktigt druggy. Okej, men i alla fall. Det här är då mitt lilla village i tanken. Och jag försöker liksom... Tänker jag ska organisera det på ett bra sätt. För jag har ju också då... Minigranar. Det här hade ju varit min dröm när jag var liten och ha allting miniatyr. Så hade jag varit liten hade jag velat ha något såhär... Ministånd och minimänniskor liksom som är överallt. Jag tänker att mamma börjar haskratta. Så jag är lite speciell. Ministånd. Mamma är lite snuskig nu. Lite vild. Man tänker bara nochi om man är nochi. Är det fult? Nej. Det där missar ju bara de här decenniotavlorna. De ska ju vara synas. De syns inte. Syns bara village. Nu har vi decennietavlorna och mitt village. Alltså förstår om jag skulle typ där min kille i, så kommer han in hit och jag bara
Om det ska vara i mitt hus så måste det ha sådana här rena, alltså den får bli livrädda. Men det är okej. Här kommer julenissen med min otroligt fina poster. Den här är faktiskt helt magisk. Och den massar passar inte bra in med mina blommor som jag köpte ganska nyligen. Men eftersom att vi ska göra lite juligare, så ska vi ha den här som kan vara min favoritposter faktiskt ifrån hela den här beställningen. Jag tycker den här är så otroligt fin. Den är, alltså jag önskar att ni kunde se den i verkligheten, för den är ännu finare i verkligheten än när jag beställde den. Så jag ska sätta in den här, så får ni vara med på speed nu då. Så kan jag och mamma sitta här och sitta och snacka, och så får ni vara med på speed när jag beställer ut den. Alltså det där är så jäkla enkelt, det tog liksom, alltså jag kan ta tag i 30 sekunder. Och så har de helt ny tavla. Alltså det är underbart. Alltså det är fin, den är så fin. Och den passar perfekt med tavlan också som jag har målat inne i mitt sovrum, de som jag har där. Alltså den här är så fin, alltså den är verkligen magisk. Och den här ska då alltså vara ovanför min barkart. Och det här är då istället för min, jag brukar ha en svartvit bild här från Stockholm som jag har sett i mina tidigare bilder. Eller tidigare videos, men den här är så fin. Och den är så svensk. För mig är det här inte en så här överdriven julposter. Men det kanske är för att jag är crazy i jul också. Men jag tycker att den här är så fin. Alltså den är jättefin. Den kan så du ha året runt. Ja visst, kan man ha den året runt, jag tror också det. Och så står det jingle all the way, ska man ha det? Nej, det kanske man inte kan. Men alltså så fin, tips om du vill göra lite fint hemma nu inför julen. Bara byta upp lite inredning eller posters eller vad det kan vara. Jag vill bara säga till er också att glöm inte att Louise 55 ger hela 55% rabatt på decennium, vilket jag tycker är sjukt. Jag tror faktiskt på riktigt att det är den bästa rabattkoden jag någonsin har gett ut. Men det ger er också 10% rabatt på personliga posters och ramar, vilket mina tidigare koder inte har gjort. Så det här är verkligen ett perfekt läge för er som vill piffa upp lite inför julen med mysiga posters. Eller bara om ni inte gillar julen, det är ju helt okej också. Då kan man hitta andra posters, för de har alltså tusentals olika posters. Och nu ska jag, Renen och min mami på lunch. Och sen ska vi packa till London, så då ska ni få se det också, vilket är jättekul. Så att jag har ju massa kläder från Love Shack. Jag tänker att medan vi går på lunch så ska ni få se klippen igår från när vi var på Polo Bar, vilket är Ralph Lauren restaurang, och det är en av mina favoriter. Så de klippen kommer. Är vi på Polo Bar. Deras snacks, alltså bar snacks som man får medan man väntar på sitt bord i det här, by the way, finaste drinkrummet, är så trevligt. Alltså jag älskar den här restaurangen. Jag vill att min framtid där hemskt ska se ut så här. Här har vi min jättefina mami. Så tjusig. Passar supergott det här. Ja. Mm. Så de här är jättegoda. Det är friterade oliver, så är det varma chips. Och sen är det sån här kanderade valnötter. Pekannötter. Blandade nötter. Mm, är det smitt? Och vi har beställt lite champagne här. Det här är lite det de är kända för. Deras goda bröd. Alltså det är jättestort. Kolla min hand. Och det är jättegott. Och så har de sitt smör. Mm. Till förrätt har vi lite beet och goat cheese sallad. Ser otroligt gott ut. Woo. Dagens ära har jag på mig en Love Shack fancy klänning. Som är magisk. Den har rosor överallt. Det är fint. Stora kuddöringen. Pappa. Lite vitt vit. Så det är mina röda äskar och röda skor. Och nu ska vi göra en liten first impression. På goat cheese och sallad. Jag tycker att goat cheese och beef är en otrolig kombination. För det kan liksom inte riktigt gå fel. Så vi får se här. Tio av tio eller? Ska det vara rödbetan och goat cheese 10 av 10. Jag äter en special på deras meny idag som är en liten panerad halibutfisk med
sauteed spinach och lite mushrooms. Sen delar vi på en triple fries som kommer med en trippelsås. Mamma har en hel branzino med lite spenat och citron. Gott! Och sen har vi lite alabarinho och lite spanskt vin. Så det var jättegott. Jag måste bara säga, det var en specialrätt idag som var en halibut som var lite panerad. Alltså det är den godaste fisken jag har ätit i New York, alltså någonsin. Så får bara kaffe. Och jag och mamma är såna, vi kan inte sova om vi dricker kaffe. Så jag har tagit Dica cappuccino. Och sen då det de är kända för är deras Five Blue. Jag tycker att vi måste göra lite first bite. Sist jag var här åt deras brownie, men jag har inte smakat den här. Du ser inte så nöjd ut. Jag har väl smakat in. Det var jättegott. Det är sällan man äter en liten tårta, så jag är jätteglad att jag bara äter en liten tårta. För övrigt så har det varit kanske en underbar kväll. Vi har haft så bra konversationer. Det är så mysigt. Det är ett underbart folk här. Det är en sån people watching ställe som är jättehärlig. Och imorgon behöver jag till London, eller jag behöver av till London, ska jobba. Lunchen. Så att jag kommer att vara väldigt intensivt med kul. Så jag vill bara verkligen filma den här kvällen. Jag försöker njuta och filma så mycket som jag kan. Utan att jag filmar för lite, utan att jag njuter för lite. Då måste det en balansgång liksom. Men experiencen här, 10 av 10, boka om ni kommer till New York. Långt i förväg. Vad tycker du då, mamma? Kom, ni får berätta. Vad är din opinion på... Du måste prata ganska högt. Ja, vad sa du? Vad är din åsikt om polobarn? Det är supermysigt. Det är verkligen värt ett besök. Vad tycker du om maten? Ja, det var jättegott. Fantastiskt. Och det är jättebra service. Jättemycket personal, mysig atmosfär, mycket människor, folkligt. Ja, härligt. Det är så härligt. Vilken var godast, din fisk eller min fisk? Jag tror hon din fisk. Min fisk. Mamma åt en cheeseburgare igår på Crosby, men jag tog en soppa och hon bara, jag önskar kanske att jag tog en soppa. Du får rita från 1 till 10, vad ger du den här restaurangen? Allting inkluderat, service, mat, 10. Nej. Okej, 9 kanske. 9, okej, puss puss. Kolla det här bordet vi fick, vi är på Lafayette. Vi var, jag och Micke Fio åt alltid jättemycket förut. Vi har inte ätit där på jättelänge. Det är så mysigt och det är så varmt i solen. Och det är liksom strålande blå sol. Så fint väder, vi sitter på liksom ett perfekt bord. Jag tror att jag ska äta en... Jag tror att jag ska äta en sån här Harlem Beet sallad med päron och valnötter och lägga till chèvre. Kanske en cider fries, jag vet inte. Och sen att dricka ska jag ha en sån här grön juice. Och det är sån härlig musik här, jag älskar när det är bra musik på sån här ställen. Oj, vad trevligt. Och så kommer, jag beställer en side utav chèvre. Oh, thank you. Alltså de här är så goda, alltså de är så goda. Oh, coaches, yay, thank you. Alltså, wow. Okej, okay, jag är då en Love Shack Fancy News. Det här är en utav mina favoritjackor, de har släppt. Den är så fin, eller blazer. Den är liksom att den går ut här, alltså lite pefflum. Det här kan vara några av New Yorks bästa fries. Det jag tycker är viktigt med fries är att de är krispiga, de är tunna. Alltid kommer mayo och ketchup. Det var Mana och Rocco som lärde mig att äta det. Alltså mayo och ketchup. Och det här. En liten goat cheese sallad. Det blir inte bättre. Jag har inte gjort så mycket nu, det är strålande blå sol. Vi sitter på ett alltså, underbart ställe med typ jazzmusik. Alltså det blir svårt att klå. Jag och mamma, vi njuter. Mm. Tjena kompisar, det är ryska bruden här. Så jag ser, mamma bara börjar asgarva. Och bara, ska du filma den där pälsen? Jag bara, alltså hörni, keep in mind att jag är övertrött. Alltså jag är jättetrött. Så jag är på väldigt flummigt humör. Alltså mamma kollar på mig som att jag är ett psycho. Det är helt okej. Vi står här framför juldekorationerna. För att jag ska åka till London. Alltså jag ska åka, det heter The Red Eye. Säger mina kollegor då, att jag åker ju då på kvällen och landar på morgonen, vilket innebär att jag måste sova på planet för att jag kommer landa klockan 8 på morgonen och ska vaken hela dagen. Och jag är ju där fram till fredag. Och nu ska jag åka härifrån om 1,5 timme. Och då tänkte jag att jag ska visa er lite roliga grejer vi ska packa tillsammans, för det tycker jag är skitkul att hitta på själv. Först och främst har jag köpt en resväska. Min resväska när jag åkte hit i
Förlåt, gud jag blev anfattad. Jag har inte gått på pilates på en vecka. Förlåt, jag tycker alltid det är kul. Ni ska se min mamma. Jättekul, hon är min största fan. Hon är också min största hater. Okej. Min resa gick sönder när jag åkte hit efter sommaren. Så att jag har alltid drömt. Du vet inte, roliga scen. Det här säger jag till mamma. Och det tyckte hon också var jättekul. Eller det kanske bara var jag som gjorde det. Vi började med att köpa ett AirPods case från Amazon för typ $10 som ser ut som en Airbnb-väska. Jättebra, skydda dina AirPods. Toppen, den ska också med. Och så jobbade vi då upp oss till en riktig Airbnb-väska. Vänta. Okej, jag tänkte inte riktigt ut här. Nej men, mamma. Jag får inte ut den. Jo, jag fick inte. Men du kan bara ta på sen. Jag tycker att det blir klamsigt. Okej. Det är inte roligt. Du tror att det är något fel. Vi ska unboxa den här tillsammans. Helt enkelt. För det är kul med unboxing. Ta-da-ta-da. Det de gjorde till mig också var att när man köper en sån här otroligt fin resa. Ska jag veta att det är en otroligt fin resa. Så jag är väldigt tacksam att jag kan göra något sånt här. Men då får man ju med en sån här namntag. Där de gör mina initialer. Så då skrev jag LG. Och sen det här är då själva resväskan. Personligen är min favorit, alltså själva originalet. Alltså bara en helt silvrig. Så det här är alltså det vi ska packa i idag. Okej, så här har vi själva resväskan. Men viktiga grejer som ska med, jag ska ju packa det här väldigt fint. Men det är framförallt min dator, eftersom att det här är en jobbresa för mig. Det känns lite som den här Devil Wear Prada resan lite nu som jag ska göra. Men jag är otroligt tacksam att jag får göra det här. Det känns helt overkligt. Det kommer ju vara en väldigt intensiv resa. Jag ska visa er då alla kläder jag ska stoppa med mig från Love Shack Fancy. Det här är alltså samples som jag ska ha då på mig under hela resans gång. Så jag kommer typ knappt ta med mig egna kläder. Jag kommer bara använda Love Shack. Vilket I really don't mind. För jag är biggest fan av Love Shack Fancy. De har alltså på riktigt det finaste materialet, den finaste passformen, de finaste kläderna som känns väldigt ja. Så det är väldigt kul. Jag fick även som uppgift att jag skulle köpa ett sånt här ring light som typ Alex Earl har. För att jag ska kunna filma då på de här eventsen som vi ska ha då i London. Så för er som inte visste det. Förlåt, jag pratade jättefort. För er som inte visste det så har ju Love Shack Fancy en butik i Notting Hill i London. Och det är därför vi åker dit. Att kolla till butiken, ha influencer-event och lite ett och annat. Så att den här är jätteviktig att den ska med. Sen när jag och mamma var på Old Navy, by the way, det är liksom ingen speciell butik alls. Det är verkligen ingen lyxigt eller något sånt. Men på TikTok så har de här koftorna gått viralt som jag har på mig just nu. Och de ser ut som kashmir, de är jättesköna. Och de var på 50% rabatt, så att då passade jag på, jag och mamma köpte likadana, men det här är en beige. Och sen även ett par såna här raggar sockor, det tycker jag alltid är jätteskönt. Raggsockor? Jag tänkte raggsockor. Raggsockor? Ja, raggsockor. Jag och mamma brukar alltid ha såna på när man flyger, det är jätteskönt. Så de ska jag ha i handbagaget. Och sen en sån här liten rosett, för det känns väldigt Love Shack. Jag tycker det är snyggt att ha i håret. Och sen då likadan sån här kofta som jag på mig just nu, fast i svart. Och en likadan fast i vit. Och de här är liksom verkligen ingenting fancy. Om det går att beställa till Sverige så rekommenderar jag verkligen dem. Jag tror att de kostade typ 200 kronor styck eller någonting. Och de, det fanns två tjejer på mitt kontor som hade på sig de här fast i rött. Och de, alltså de är så snygga hörni. De är helt otroliga. Och den här mössan med matchande handvärmare. Jag och mamma har också köpt likadana. Det är H&M. Så de är jättebra. Stort tips. Nej. Ja. Du har min kofta på sig. Jaha, jag tänkte det att den här var lite stor. Okej, ja. Sen har jag fått uppgift att jag ska ta med mig 40 stycken såna här rosetter för, till eventet. Så halva resan ska komma i vara rosetter. Alltså alla min lägenhet har varit fylld med de här rosetterna. Men jag tänker att ni kanske tycker att det här är roligast. Och det gör ju jag också. Och det är ju då vad jag får ta med mig av Love Shack Fancy. Jag har ju då använt den här jackan de senaste dagarna. Jag tänker att det är lite gratis reklam så här kanske. Det här är den snyggaste jackan, alltså jag vet, flera av mina kompisar har skrivit också, alltså den här är den snyggaste jackan jag har sett. Och den är så skön, den är otrolig i alla fall, så jag ska organisera det här. Sen den här hade jag på mig idag som ni såg på brunchen, och det är en sån här tweed, eller tweed och tweed, men en vit sån
blazer som är typ som jacka. Och den här är så snygg. Den går in och så går den ut, alltså den är ljuvlig. Så kan man ju knäppa den så. Den är jättefin, så den ska också med. Sen igår som ni såg på tidigare klipp ifrån Polo Bar, så hade jag på mig den här som är också helt otrolig. Det är en silkesklänning med sydda blommor på. Alltså den, jag känner mig jättesnygg i den. Sen förmodligen på det här eventet i veckan så ska jag ha den här. Den här har jag redan testat för vi gjorde content till deras sociala plattformar. Så jag vet att den här är alltså inte bara det snyggaste jag sett. Och jag säger snyggt väldigt ofta, men alltså genuint. Den är också det skönaste någonsin. Alltså det är ett så fint material. Det är ett velvet material. Den går ner hela vägen ner till marken. Till och med när man har skyhöga klackar. Och så har den då en jätte djup rygg. Och sen har den då sådana band till. Så den här ska jag förmodligen ha då på eventet. Alternativt för eventet så ska jag ha den här klänningen. Det är en jättefin sån här guld. Alltså den här är så magisk i verkligheten. Den reflekterar så fint. Och den är ljusrosa. Med guldiga och typ lite cerisrosa blommor på. Sen då, det här tror jag att jag ska flyga i. För den här är så otroligt stor. Den här är magisk. Alltså magisk. Det är en stickad tröja. Med rosetter över hela. Så den är så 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 fin. Till den är det jättefint att ha den här kjolen. Som är jättesöt. Men det bästa med den här kjolen är också att den kommer med en magisk kofta. Och de berättade om det här spetset de har skapat. Att det är jättefin spets. Så det setet är också jättesnyggt att ha till vardags. Med ett par tights och ett par boots. Sen även den här sidenklänningen med lite rosettdetalj och spets. Jättesöt. Till den kan man ju också då ha den här lilla svarta koftan. Eller om man vill ha den här svarta koftan fast med vita kjolen. Till exempel. Den här toppen är typ det finaste jag sett. Jag tycker den är jättesöt. Den har som en rosdetalj där framme. Siden med spets. Alltså magiskt. Och sen sist men inte minst är en annan typ av spets. Topp med tunna band och den här är bara jättesöt. Så det här är allting jag ska få mig nu under resans gång. Ni vet, det känns lite som man, när jag har sett den här Devil Wears Prada när han ska dressa henne. När han säger att hon klär sig jättefört och så ska de gå in i Vogue's typ showroom. Och så ger han henne så här Manolo Blahniks, Jimmy Choo's, den här outfiten och den kappan. Så kändes det lite nu, att jag ska vara helt dressad i dem. Jag har valt ut de här piecesarna själv, så att det är verkligen saker som jag, alltså chef's kiss, adore. Så jag tänker att det ska med. Sen måste jag bara få med oss massa skor, smink, alla de här 40 rosetterna för dukningen. Jag ska med en tripod och lite sånt. Och sen är även en jättestor truck med grejer som jag ska ta med till dem för det här eventet. Jag ville bara visa er det här lite snabbt. Det är inte så mycket annat jag ska packa än själva kläderna och skor. Och ni vet så här. Hårprodukter och så vidare och så vidare. Men jag ville bara visa er. Alltså min mamma skrattar åt mig på ett sätt. Alltså på ett sätt. Jag vet inte om det är för att hon skrattar åt mig eller med mig. nu sitter jag här och plockar i trosor jag ska med mig. Jag tycker det är intressant för att varje gång man ska åka utomlands. Så tar man ju alltid med. Alltså nu ska jag vara borta i 5 dagar då. Så då kommer jag säkert ta med mig 15 trosor. Vad tycker du om det mamma? Det låter lite mycket. Ja. En smart grej är faktiskt att trosor försvinner alltid i väskan. Så lägg in dem i såna här påsar. Så jag tar med lite strumpor. Sen en annan grej, jag ska med mig såna här öronmuffar. Det är så jäkla skönt. Så där hör ni, då sitter jag i Ubern. Här är mina väskor, ni ser den där ska till dem och den är min. Och jag har självklart på mig Love Shack. Nu är på väg till JFK. Och jag är jättetaggad. Det enda är att jag måste verkligen, verkligen, verkligen sova på det här flyget. För att jag har jättemycket att göra imorgon. Men jag är orimligt, orimligt taggad och jag är så taggad på att ta med er på den här resan. Jag ska verkligen, verkligen försöka vlogga så mycket som jag kan. Eftersom det också är en arbetsresa. Nu kör vi. Flygplatsen. Vi flyger med American Airlines. Ni ser här. Den här trunken. Ska jag checka in. Och min väska. Och sen beger vi oss mot London. Alltså. Ingen är gladare än jag. Alltså det känns helt overkligt. Jag satt och lyssnade på Hans Zimmer. Verkligen så här, hur man romantiserar livet som en död. Lyssnade på det. Bilen. Det var så lugnt och harmoniskt.
Och de har även gjort lite juldekoration här. Så här ser det ut. Vi ska även hitta någonting att käka. Och här är då Jumbo-trucken. Och jag köpte by the way den här boken. Sista boken utav henne som jag inte har läst. För nu har jag läst dem. Och dem, men det här är sista utav den. Så jag är jättetaggad och köpte med den. Vi gjorde det. Nu är incheckningen klar. Jag har gått igenom securityn. Det tog lång tid. Jag vet inte om jag har tid egentligen, men jag måste... Jag är ganska hungrig. Jag vill köpa någonting att äta. Men... Nu går vi här. Jag vet inte om jag har tid. Jag vågar liksom inte chansa. Jag bådar om 20 minuter. Men jag sitter just numera och kollar på sport. På O'Neills. Han som sitter bredvid mig är så liksom... inspå. Han sitter med sina glasögon. Ett glas vin. Sin bok. Han ser nice. Han sitter ensam. Jag beställde en Caesar för jag är jättesugen på det. Jag mellade antingen mellan hot dogs, alltså varmkorvar eller Caesar. Choklad och stark grillningen, men jättebra. Jag har köpt snacks, där är mina favorit. Det är choklad som de alltid har på jobbet, som är svinegod. Det är salted caramel, jag har redan ätit hälften. Caesar var jättegod och jag köpte en jättestor vatten. Nu var de på bordar och de ropade precis ut. De ropade precis ut Chris Evans. Jag bara, det råkade vara ett sammanträffande och jag kläckade mig ut. Ladies and gentlemen, welcome to London Heathrow Terminal 5. Åkte förbi butiken och så lämnade jag av trunken med alla kläder. Nu ska jag till hotellet, checka in, byta om. Gå tillbaka dit, vi har en massa appointments med influencers som ska komma ut. Komma dit, så jag ska bara sätta på mig lite love shack och göra mig fräsch. Och de var så gulliga. Och kolla, här kommer en... Här kommer en London taxi. Nej, nu tror jag att jag vill ha den. De var jättegulliga på butiken, alltså de var så otroligt söta. Och de bara, gud du är jättefin efter att ha flugit. Jag bara, alltså såhär engelska människor är de trevligaste människorna. För jag bara, det tycker ni verkligen inte. Nu säger ni bara det för att ni är såhär jättegulliga engelskvinnor. Här ligger alltså hotellet, det heter London House Hotel. Jag skulle egentligen bo på The Ned. Men det vart lite komplikationer där i slutet. Så att det blev det här istället. Men det är jättemysigt. Okej, här är min nyckel. Och här är mitt rum. Nu ska vi se hur det ser ut här då. Hjälp. The struggle is real alltså. Ja. Men ändå mysig. Lite utsikt. Fräsch liksom. Det blir jättebra. Tada! Nu är jag på mig hela Love Shack. Och så satt jag i min hässvön så jag hade... Inte så fint hår och det är så soligt. Jag har alltid fått för mig att London har så dåligt väder. Så jag hade kanske jättetur. Så jag min lilla Dior, allting Love Shack. Jag är besatt, alltså besatt. Och så jag bara ett par boots. Nu väntar jag på min Uber för att ta mig till butiken. Här mitt i Notting Hill, alltså hur vackert, ligger då själva Love Shack. Det är så fint och nu ska vi se hur vi går in och träffar dem. Kolla fint. I'm back! Här har vi en tjej som ska ha på sig en klänning som är magisk. Do you want to say hi? Hi! Hi, gorgeous! It's such a pleasure being here in the store. You look so nice as well. No, thank you. Här kan man se Love Shack-outfiten. De komplimerade den, de bara, wow vilken fin outfit. Och det här, alltså, det här sättet är magiskt. Den här koftan kommer även i vitt som matchar kjolen. Och det här är the store, alltså it's gorgeous. Alltså verkligen gorgeous. Nu går jag här på Londons gator. Jag har tagit med mig en bok så jag kan läsa lite på restaurangen. Jag blev tipsad av den här restaurangen utav tjejen som jag jobbade med idag. Hon var jättegullig. Hon jobbar på en PR-byrå. Och de håller då på med det här eventet nu som vi håller på och skapar. Och det är jättefint. Kolla! Nu känner jag mig återigen väldigt vuxen. Jag är på så arbetsresa själv och så går och äta middag själv. Ja, men det är mysigt. Jag älskar Londons taxibilar, de är så fina. Men hörni, här ligger ju Love Shack. Jag bara gick till restaurangen och så bara insåg jag att det ligger ju precis här. Så det var lite roligt.
Här har jag alltså varit hela den dag. Men jag älskar Notting Hill och deras location är så mysig. De har så fina hus här. Alltså, så otroligt trevligt. Och här framme ligger då restaurangen. Så, hur mysigt. Vänta, den här restaurangen är så mysig. Här vill man ju vara med kompisar. Kolla vad trevligt. Ser ni vad fint? Alltså så mysig restaurang. Alla glas är så fina. Alltså så mysigt. Wow. Och jag sitter här med kockarna. Har min bok med mig. Jag har ställt in ett glas vitt. Och det är välförtjänt efter den här långa dagen. Och sen så tänkte jag. Han sa att det jag gillar att jag är lite som tapp. Alltså jag älskar samma typ av restauranger. Så jag tänker typ att han får välja åt mig. Så tar jag bara det. Förlåt men kolla på det här. Vad drar mig? Sitter här med kockarna. Jag har knappt hunnit kolla på dem. Men läs min bok. Och här har jag beställt in en yellowtail. Här är en spicy feta. Och här är ett fita bröd. Hoppa, vad bra. Fita bröd. Tycker vi ska smaka. Skål för första jobbdagen i London. Nu ska vi smaka. Börja med yellowtail tuna. Wow. Men gud vad gott. Alltså 10 av 10, jag ska ha den där. Sen har vi spicy feta. Med varmt lite bra. Nu är ugnen. Alltså det här var så jäkla gott. Jag undrar, alltså Londons restaurang, eller är det alltid så? Oh wow, thank you. Nu kom min Cesar. Liva Sia. Hej, det är bra. Jag pratat med hjärna helt scrambled. Men det var det jag, alltså jag har ju inte sovit något. Jag har jobbat, alltså ändå har inte nu. Grekisk sallad. Ser jättegod ut. Londons restauranger, det jag skulle säga är att de levererar alltid. Jag har det godaste pita bröd jag har hela mitt liv. Wow, wow. Alltså wow, wow. Jag är på kapitel 3 och jag har beställt in grekiska donuts med en dulce de leche chokladkräm. Jag såg att de där borta åt det och det såg så gott ut. Så där hörni, då är det blivit dags för mig att krypa ner i sängen. Jag ska sitta här och kolla lite sista jobbgrejerna. Och sen imorgon är det en ny dag i London och jag tänker att jag startar en ny vlogg redan imorgon. Så får ni hänga med på den här resan för att jag är så taggad på att ta med er. Men vill också påminna er om att glöm inte att Louise 55 ger hela 55% rabatt på Desenio på deras posters. Men också 10% rabatt på deras ramar och personliga posters. Och tusen tack Desenio för att jag får samarbeta med er. Puss och kram, vi ses i nästa London-vlogg.